Men det här som har brutits, som en sån harmoni och ett sånt givandetagande, finns inte idag. För jag vet inte om ni känner till det, men vi brukar tala om människans fall. Att någonting hände i historiens början som skapade ett stort gap mellan Gud och människa. Och det som hände var att människan helt enkelt glömde bort sitt andliga jag, sitt andliga sinne. Och relationen med Gud skars av. Så att på grund av det här, så det fysiska jaget kan i sig inte nå till Gud. Man kan säga, om vi bara tänker på vår fysiska kropp, så det är liksom som en kropp utan skelett. Men om vi istället ser till det andliga jaget, som också är en andlig kropp och ett andligt sinne. Och det är just det här andliga sinnet som är viktigt, för det är genom vårt andliga sinne som vi kan få relation till Gud. Gud kan inte liksom komma till vår kropp liksom och hör du, jag är här, tala med mig. Utan han kan göra det genom vårt andliga sinne, om vi utvecklar det, om vi odlar det. Och det är ingenting som händer automatiskt, utan vi måste ta ett medvetet steg och göra det. Det är en led i vår utveckling, men varje människa måste gå den vägen själv, ta det första steget. Så vad kan man då börja att hitta Gud? Alla människor har någon gång i alla fall tänkt, finns Gud och hur kan jag få kontakt med honom? Men vi kan liksom inte gå till honom direkt eller gå till någon speciell plats, även om en del säger det. Men det första stället vi måste gå till, det är att gå in i oss själva och till vårt andliga jag, till vårt andliga sinne och söka vårt rätta jag där. Och när vi hittar det, då kan vi nå Gud. Det är just därför som den andliga världen och det andliga sinnet är så viktigt. Så här ser vi då en bild på dels den andliga världen och den eviga världen och den fysiska, den synliga, substantiella världen som är mångt och mycket är självcentrerad. Så att om vi ser på hela universum, det är ju vår liksom playground, det är där vi gör grejer. Men så mycket av livet här på jorden, det går ut på, ja, det är pengar och det är makt och kunskap. Men i den andliga världen, där är det helt andra betingelser. Där är det egentligen, det är ingen som behöver pengar, makt eller kunskap. För Gud har allt det där. Och vad vi egentligen behöver, det är ett andligt sinne. Vår kropp, det kommer ju dö om 70-80 år. När vi har blivit så gamla. Men vårt sinne, vårt andliga jag som vi har odlat under vår livstid. Det är ju den som kommer att överleva. Det är den som går vidare till den andliga världen. Så här är en bild, återigen, som visar att vårt andliga jag, det står i kontakt med en andlig energi och verkligheten i den andliga världen. Medan den fysiska världen, den står i kontakt med verkligheten i den fysiska världen. Och det här kan man också se att det illustrerar två olika människotyper. Vi har dels intellektuella människor som tittar på världen och försöker förstå den, nå en yttre förståelse. Och sen försöker de tillämpa det på allting omkring dem, även på den inre världen. Men så har vi en annan typ av människor, andliga människor, som först söker inre känslor och försöker tillämpa det på den yttre världen. Och de intellektuella, det är väl de som har styrt över vår värld. De andliga människorna har alltid blivit förföljda. Alltså religiösa, goda människor har på något sätt eller alltid blivit förföljda av denna värld. Så att
det andliga har ju inte hållit så högt i värderingarna under världen under tidens gång. Så en människa som från början var väldigt intellektuell men sen blev en andlig människa, det är Paulus. Det står om honom i Bibeln. Ni vet, han förföljde ju Jesus, eller de kristna kan man säga, från början. Men sen när han reste till Damaskus så träffades han av en slags andlig blixt. Han mötte Jesus och han transporterades upp till tredje himlen. Och det här var en oerhört viktig upplevelse för Paulus, som hela sitt liv hade fokuserat på yttre kunskap och mot allting som var nytt, andligt och konstigt, vilket Jesus då var. Han var inte så bra enligt Paulus, för han stod ju för en ny andlighet. Men efter den här upplevelsen så hela hans liv transformerades. Och till slut så var det ju han som kunde sprida kristendomen, så han kunde föra fram det andliga budskapet i kristendomen genom det här. Så att det här är ett exempel på en andlig upplevelse. Paulus hade verkligen en genomgripande andlig upplevelse. Och jag tror att efter Paulus hade den här upplevelsen, det var nog inte bara en upplevelse, utan sen dröjde det flera år. Han fick liksom bearbeta den här händelsen för att verkligen förstå vad det var han hade varit med om. Och det här är just det, att andliga upplevelser är jätteviktiga. Vi måste verkligen ta vara på dem som vi har fått vara med om, så att vi verkligen tar vara på det här. För att i vårt liv så gäller det att hitta den här hemliga porten, sinnets port, där vi kan förbinda oss själva med Gud. Det som är problemet är att det här sinnets port, den är liksom olika för varje människa. Så man måste nästan testa och se vad fungerar för mig, vad är bra. Men när vi har såna här upplevelser, då är det viktigt att liksom verkligen tänka igenom vad har vi varit med om. Grundaren av den här rörelsen, San Myung Moon, han säger till och med att vi ska ha liksom en dagbok. Och ska vi sammanställa allting, vad jag varit med om, när det hände och hur det hände. Och sen försöka tänka igenom, vad vill Gud säga med det här? Vad är det jag ska lära mig? Och det är just sådana här andliga upplevelser som är själva basen i vår tro. Så att tro bygger egentligen på andliga upplevelser. Det är ingenting man kan läsa om i en bok. Så även om jag står här och pratar om den andliga världen, så räcker ju inte det. Utan var och en måste verkligen uppleva det här. Och det här steget, det är någonting, att viljan att göra det, det är ju någonting som egentligen bara jag själv kan göra. Det är vårt eget individuella ansvar. Så att om man lyssnar på människor som säger jag tror på det och det och det och har massa teorier, men det som är viktigt är att man bör fråga sig på vilken andlig grund står den här människan? Har den grund i andliga upplevelser eller har den bara läst i en bok? För att vår tro baseras på andliga upplevelser.